Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa massor utav nytt smink ifrån Sephora. Jag har varit på Sephora några gånger under hösten och vi var i Köpenhamn, då köpte jag lite och jag har beställt lite. Så idag blir det alltså ett full face och allt det här finns då att köpa på Sephora. Och jag har köpt allting själv tror jag. Jag har lite olika hudvårdsprodukter, jag har lite Fenty Beauty, jag har lite Wishful som är Huda Beautys hudvårdsmärke, jag har en splittansplöjsans ny Ice ifrån Sandy Riley. Jag har också den senaste kollektionen ifrån Natasha Denona. Jag har också den här jag är sjukt taggad på, Best Skin Ever Glow ifrån Sephora Collection. Ni vet att jag har gjort ett test på Best Skin Ever, eller jo, Best Skin Ever ja, tidigare, och den var inte min grej, men det här är alltså glow-varianten. Jag har det virala pudret ifrån Makeup Forever och jag har den otroligt Maracuja Juicy ifrån, alltså lipplampen ifrån Tarte bland annat. Jag har massa mer och jag tänker att vi ska hoppa in och börja testa det här i den här videon. Det blir askul. Okej, låt oss hoppa in helt enkelt. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och nu hoppar vi in och testar lite nytt smink. Okej, det första jag har då är det här. Det här är från Fenty Skin. Alltså Rihannas sminkmärke Fenty Beauty har ju en hudvårds line och det är Fenty Skin och det här är deras Fat Water Hydrating Milky Toner Essence. Jag har tvättat ansiktet och jag har också smörjt in mig lite tidigare för att jag var så torr, men nu ska vi alltså köra lite hudvårdsrutin och den här är alltså, oj, ser ni? Hoppas att ni ser. Okej. Det är som ett lite tjockare essence liksom, som tydligen ska vara sjukt återfuktande och härlig, så jag lägger på den på huden. Luktar ganska starkt, luktar väldigt väldigt gott men ganska starkt. Alltså jag har testat Fenty Skin på kanalen när det släpptes. Då hade de inte tvärmånga produkter, de har lite fler sen dess. Men jag har inte testat på ett litet tag och den här köpte jag när vi var i Köpenhamn lite tidigare i höstas. Och den känns sjukt bra. Det är alltså för att ge fukt såklart, mjukgöra huden, ge lyster och hjälpa till att stärka hudbarriären. So that feels really good. Alltså jag kan inte säga så jättemycket om hudvårdsprodukterna i en sån här video. Men jag kunde inte låta bli att testa lite grann ändå. Cause I am very excited. Ganska tjock, ganska kladdig, väldigt lystergivande. Vi låter den sjunka in lite grann medan vi gör ögonen. Och den här har jag varit taggad på länge. Det här är från Wishful då. Och det här är deras Eye Lift och Contour Bakuchiol och Peptid Serum. Och det här är då med en styck som den är, och sen kommer det också med en refill. Det var den som fanns i lager när jag var där. Jag tror att den går att köpa liksom utan refill, men det var den som fanns, jag var så sugen på att testa den här. Det är en supersnygg produkt tycker jag. Och den ser ut så här då, man trycker i botten på den. Åh, den här, såna här metall applikatorer är så skönt och kylande. Så jag kommer lägga den här, jag tar lite till. Jag kommer lägga den här under mina ögon. Och vanligtvis så går inte jag så nära ögonen, men eftersom den här är kylande så masserar jag med den här kylande applikatorn ganska långt upp för att avplumpa lite. Sen har jag redan lagt lite brynvax i mitt bryn. Och det är bara för att jag hade ingen ny, så jag tänkte att jag gjorde det innan. Och jag vill inte gå upp där för mycket. Man behöver inte ha så mycket på locket, men jag brukar ha liksom runt ögat och brynen. Väldigt, väldigt lätt konsistens. Ganska parfymerad. Jag kan inte säga om det är. Det är ingen typisk parfymdoft, så jag kan inte säga riktigt om det är. Jag fluffade upp mitt bryn här lite, se. Jag kan inte säga helt säkert om det är tillsatt parfym eller om det är bara är produkten som doftar så. Men väldigt tunt och härligt serum i alla fall. Om den inte pillar under makeup, så kommer jag nog att gilla den tror jag. Vi får se vad den gör också givetvis. Som sagt, hudvård kan man ju bara göra så mycket med. Men det säger att man ska få en snatched effekt direkt. Depuffar och contours the eye. Ljusar också upp mörka cirklar och hjälper mot fina linjer och rynkor. Jag har en fin, jag ser väldigt återfuktad och lystgiven under ögonen, men mer än så kan jag typ inte säga. But I wanted to try it. Och sen är ju inte Sandy Riley Eyes något nytt. Åh, jag tog bort locket, shit. Eller vad heter det? Men gud, ska jag få ut den här nu då? Jo då, det går ändå. Locket, jag tog bort botten.
Där kom den. Jag älskar ju då Sandy Riley Eyes. Det är en av mina mest älskade hudvårdsprodukter genom tiderna. Den är dyr AF, alltså verkligen. Men den är så jävla bra. Och den är, nu är det dags liksom. Alltså jag har velat öppna den här några veckor, men jag har haft så jädrans mycket krämer öppnade, så jag har hållit mig. Men nu är det dags, kolla bara. Åh, kolla konsistensen. Ja, men den här är ljuvlig. Och ärligt talat, är det någonting ifrån jag ska bara ta bort det från locket. De här behåller jag aldrig sen när jag väl har öppnat dem. Är det någonting ifrån Sandy Riley som jag står bakom 160 miljarder procent, den här lilla applikatorn kommer med Sandy Riley-krämen, så är det Sandy Riley Eyes. Alltså den är rik och fet utan att vara för oljig. Och den är återfuktande, djupt återfuktande. Sitter så fint under makeup. Och det är bara, den är ljuvlig. Den doftar lite som glass faktiskt. Sandy Riley är ju onekligen en av mina absoluta favorithudvårdsmärken. Och ja, de är väldigt dyra. Men jag tycker verkligen att de är värda varenda liten krona alltså. Det är ett sånt märke som jag verkligen skulle betala fullpris för alla dagar i veckan. Älskar Sandy Riley Eyes alltså. I love you. Okej. Jag skulle la bara i lite nytt brynvax här uppe, för att jag tror att jag skrapade bort det lite innan den hade torkat innan. Det här är typ det brynvaxet jag använder just nu. Alltså ni vet ju att jag älskar Depends Brow Lift Illusion. Det är ju liksom, den är helt fantastisk. Men fan alltså, det här är Brow Games Instant Brow Lift Vax. Och den är svinbra. Jag har älskat den. Inte för det jag har med den här videon att göra, men it is what it is. Sedan så har märket som gör brynprodukter bättre än de flesta märkena och någonting för alla har släppt en ny brynprodukt. Och det här är alltså från Benefit och det är deras Gimme Brow Plus Volumizing Pencil. Och jag har den här i varm light brown. Och det här är alltså deras nya penna helt enkelt. Och det är en liten spoolie på baksidan som jag älskar. Och den här är så tät och härlig. Det är samma som det är på typ de uppskruvningsbara pennorna och så. Ljuvlig. Och sedan är det då på pennsidan en traditionell penna. En traditionell penna i trä liksom. Och det är ju liksom the OG brow pencil. Och jag kommer mest fylla i. Oj, vad mjuk den var. Okej, älskar. Jag brukar framförallt fylla i baksidan utav mina bryn. För att jag har lite småhål här bak. Speciellt när jag har vax i brynen. Som puttar upp dem så här. Och jobbar in. Det är verkligen en krämig penna. Men den känns också ganska vaxig. Och att en brynpenna är, jag fyller också lite här framme bara. Jättetunt. Det bästa med en vaxig penna, eller vad man ska säga, en torr penna, det är att de i regel sitter lite bättre tycker jag. En väldigt kladdig eller pomadig penna. Om ni förstår skillnaden. Ni ser ju här, jag är väldigt lätt på handen och liksom bara fyller i och borstar lite. Och jag lägger alltid brynvax först. För att jag vill ju se hur brynet ser ut. Det är så himla stor skillnad på brynen när man har vax i och inte. Jag längtar tills Benefit släpper ett brynvax. Alltså det gäller bara en tidsfråga. För det är ju all the rage liksom. Fina brynen då. Okej. Jag kan inte säga så jättemycket. Oj, jag tog på fel sida. Jag kan inte säga så jättemycket om pennan ärligt talat. Jag tycker att den är fin. Den gör det den ska. Färgen var bra på mig. Lite varm kanske. Men jag har ju väldigt, väldigt varmt hår. Det här är min utväxt. Det här är min riktiga hårfärg. Jag har ju väldigt varmt, mitt blonda är väldigt varmt just nu för att jag har inte varit hos frisören på så himla länge. Men nu är det bara någon video till som ni behöver se mitt hemska varma hår. Sen så ska jag äntligen gå till frisören. Så det blir nice. Ah! Brynen är on fleek. Åh, sen ska vi äntligen hoppa in i Natasha Denonas palett. Det här är Natasha Denona My Dream palett. Och jag älskar ju Natasha Denonas skuggor. De är några utav marknadens bästa. Alltså så jävla snygg. Och den här är så jävla höstig och vacker och fin. Alltså jag kan inte beskriva med ord. Jag tror att ni kan gissa vilka färger jag dras till mest. De här, oj nu stoppade jag en nagel där i. Sorry. De här lite liligare tonerna är ju helt ljuvlig. Alltså,
Så jävla fin alltså. Ser magnifik ut. Åh, den här som heter Vision här då. Den går typ från, jag vet inte om ni kan se det på kamera. Men den går typ från grönt till, alltså när jag tittar på den så här. Så är den grön och sen så blir den rosa. Eller lila kanske. Jag vet inte om jag kan vrida den på något sätt så ni ser att den är grön. Okej, okay, I'm excited, we're gonna try that. När jag använder Natasha Denonas skuggor så brukar jag också använda Natasha Denonas ögonskuggsbas. Och den är ju då inte ny. Den är ljuvlig faktiskt. Jag har den i färgen light beige 01. Det är deras ljusaste skulle jag tro. Och den är jättetrevlig. Stor skillnad mot min favorit, ni vet, från Gloss Gods. Som är That Base. Och vad är då skillnaden? Jo, den här är mycket, mycket tunnare. Och mycket mer lik en typisk concealer om ni gillar den typen av om ni gillar den typen av ögonskuggsbas där den är lite lättare liksom, så är den här nice. Den är också lite mattare. Åh, hej. Lite mattare än vad Gloss Gods är om ni har lite mer oljiga lock. Nu tycker jag att Gloss Gods funkar jättebra även om man har oljiga lock. Men jag är ju torr så vi går ju efter mina preferenser. Såklart, men den här det är en jättetrevlig ögonskuggsbas faktiskt. Ingen hemlighet att Flare är mina favoritpenslar, eller hur? Så jag kör en Flare 303. Och sen så tror jag, jag vet fan, jag tror att jag ska börja med den svarta. Jag tror att jag tar den här svarta här och ser hur svart den är. Natasha Denona har ju ändå svart. Jag måste ta bort den här så jag kan använda den här som spegel. Så är det en liten skyddsgrej här. Natasha Denona har en singel ögonskugga som är svart, som heter typ Blackest Black eller någonting annat, och den är så himla mörk. Låt oss se om de har lyckats med en bra svart här då. Ja, jävlar vad mörk. Okej, okay. That is black alltså. Ska vi göra något mörkt och burrigt och höstigt, hörni? Jag fokuserar då första skuggan här, den svarta. Det är verkligen en klassisk svart med mycket kyla i. Med andra ord, skulle jag blanda ut den här så skulle den verkligen bli grå. Och inte typ, en del svarta skuggor går typ mer mot brunt eller mer mot blått. Men det här ser ut som en väldigt liksom 01 svart liksom. Jag drar också in den lite grann för att jag tror, nu har inte jag gjort så jättemånga half cut creases här och det är ju min favorit. Alltså jag tycker att det passar jag drar in den hela vägen. Jag tycker att det passar min ögonform så jävla fint och jag känner mig så snygg i det. Så jag jobbar in den och jag bländar också kanterna lite grann. Sassy. När man använder svart på det här sättet, då får man verkligen trust the process. Så vart placerar jag den svarta? Precis där det rörliga, alltså i ytterkant på ögonen och precis där det rörliga locket liksom tar slut. Så att det svarta fortfarande syns över. Sen så låter jag den här första penseln vara, jag låter den vara svart. Jag kommer säkert vilja gå in med den igen. Sen tar jag en ny blending brush, det här är också såklart från Flare. Jag är inte så kreativ till penslar längre, det är pretty much Flare hela tiden. Det är 301 tapered blending brush ifrån Flare. Och nu kommer jag gå in i, de här två kommer jag nog blanda. Det ena heter Edgy och den andra heter Instinct. Och det är då de två. Och de kommer jag att blanda lite, gå emellan. Jag börjar med den allra mörkaste först. Och de här två skuggorna är en liten annan formula än den svarta. Den svarta är en traditionell matt skugga. De här är typ en cream to powder. Alltså de är väldigt, väldigt pigmenterade och väldigt krämiga först. Och de föredrar jag definitivt... De föredrar jag definitivt att... trycka på först och inte, ibland så sveper jag liksom lite samtidigt. Det gör jag inte, åh vilken fin färg, oj oj oj. Det gör jag inte med de här krämskuggorna. Alltså jag rör ju hela tiden penseln också. Men jag klappar liksom på den först. Wow, Lord have mercy. Vad fin. Sen när jag då har packat på den liksom uppe på den svarta och precis lite över, så börjar jag svepa. Jag går inte för långt upp för att jag vill ju då trycka in nästa färg som heter Instinct lite grann över för att ljusa upp lite grann. Just nu så känns ju den här väldigt, väldigt mörk, men trust the process, vi ska ju köra ett skära ut moment liksom, så då kommer det bli ljusare igen liksom. Nästa skugga är typ i samma ton, så jag kör samma pensel, jag tar bara bort majoriteten utav produkten. Och så kör vi då Instinct, som är lite rödare bara. Och lägger precis ovanför. Pff.
de här är väldigt pigmenterade och de är så enkla att jobba med. Precis samma fina formula som Natasha Denonas andra paletter. Åh, det ser ut som att någon har gett mig en 2 stycken smällar. Jag tar en helt ren pensel nu när jag har lagt på den. Och den här heter 302 Rounded Blending Brush ifrån Flair. Och sen så bländar jag utan någon som helst produkt precis längst upp. Dra inte upp det svarta. Var väldigt försiktig så att det inte blir för mörkt. Jag gillar ju mycket ögonsmink, men jag fattar att man kan, om man inte gillar det så kan ni ju göra precis de här stegen, men inte dra upp det riktigt lika långt. Alltså ärligt talat, om jag bara hade lagt svart hela vägen ner så hade det här fan varit en look i sig. Alltså, jag är inte arg på det. Jag vet att det ser crazy ut innan typ så här fransar och sånt, men jag älskar det. Jag tycker dock, nej, kanske inte. Jag tror bara kanske att det ser lite fläckigt ut för att det inte riktigt är klart än liksom. Men den är lite fläckig. Jag vet inte om det blir så mot min så jädrans bleka hud liksom. Att det här ser crazy ut tills det är färdigt. Men jag låter det vara så att jag inte överbländar det heller. Det är ganska viktigt i mörka färg att man inte går in för mycket. Då blir det bara smutsigt liksom. Och nu kommer jag ta första penseln. Det här är bara någon, alltså jag tror att det här är en jättegammal Urban Decay pensel. Men den här är sjukt bra. Det är i alla fall en platt pensel. Och jag kommer ta lite av ögonskuggsbasen och skära ut som ett half cut crease nu då. Och ja, och jag kommer helt enkelt att göra en mall för var ska jag lägga skinnorna. Jag tar den första penseln med lite svart på och bländar kanten här ute lite grann innan jag går in med skimmer. Och det här kommer bli en, this is gonna be a fall look alltså. Holy schmoly! Jag måste nog fan testa den där gröna, jag vet att det kanske inte blir skitbra men jag måste typ. Den här heter alltså Vision. Och det är alltså en duochrome, eller jag vet inte exakt vad Natasha Denona kallar den här formulan. Men, it's going to be amazing. Och den lägger jag då på nästan hela vägen in. Jag ska lägga en lite ljusare. Och så lite med fingret. Oh. Men ser ni det gröna överhuvudtaget eller? Jag vet inte vad jag ska göra med mitt ansikte. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om den här bullen på huvudet. Jag sitter och stirrar på den. What do you think? Do you like it? Sanningen är att jag inte orkade tvätta håret i morse. Sorry, not sorry. Okej, ursäkta. Ljuvlig. Ljuvlig palett kan jag säga här och nu. Som sagt, Natasha Denona har en ganska speciell formula på sina skuggor. De har den här klassiska matta vanliga. De har den här klassiska typ lite mer metallic. Sen har de multichromesen och de här typ, jag vet inte riktigt vad de kallar dem, men de är typ som kräm till puder typ. Och jag tycker ärligt talat att det ser sjukt bra ut. Jag bara slår, eller jag ska ta en sista blending brush, eller nej. Jag tar den ljusaste av de här och bländar bara lite till innan vi är färdiga med ögonen. Det har ramlat ner lite ögonskugga. Jag har inte varit försiktig, jag är sällan det. Jag kommer bara ta bort och lägga lite ny ögonkräm liksom. Låta det sjunka in tills nästa, men ljuvlig. Jag har en ny mascara. Och jag är ju lite rädd. Makeup Forever är ju ett makeupartistmärke utan dess like. Ett av världens mest liksom omtyckta makeupartist, professionella märken. Det finns färger för alla, det finns allting i alla kategorier och så. Jag har ju också då deras nya puder. Men deras kräm, alltså de har gjort en, jag vet inte, det är väl typ kanske ett år tillbaka eller så. Så har de gjort en rebranding och blivit mycket mer så här. Med naturliga ingredienser. Och jag har inget problem med själva naturliga ingredienserdelen. Det som jag har problem är att jag har fått reaktioner på flera av deras foundations och så. Så jag är lite rädd för deras krämprodukter. Jag har också en sjukt omtalad penna och så. De är inte så rädda för. Pudret är inte så rädd för. Det är i regel så. Och ögonen kan ju vara lite, I'm a little bit scared. Men det här är alltså en 2-step mascara. The Professional heter den. Och det är step 1 och step 2. Och den första ska då ge lift och den andra volym. Och liften ser alltså ut så här för att man ska komma åt ordentligt i roten. Den här kommer också vara ljuvlig på underfransarna. För att man kommer åt överallt utan att smeta. Och den här lite mer klassiska konformade till volymen. Men jag ska böja mina fransar först. Jag tror att jag tar bort det här bara och lägger lite ny ögonkräm så den hinner sjunka in tills vi ska göra basen. Okej, min favoritfransböjare har ju då blivit Elle Cosmetics. Min favorit har ju alltid i alla år varit
Shiseidos variant. Men de har fan slutat göra den, jag vet inte varför. Jag älskar i alla fall LA Cosmetics version, so I'm using that. Lift börjar vi med då alltså, superliten sån här. Jag måste ha en spegel. Och den här är alltså gjord då, ser ni det gröna där? Jag ser det gröna jättebra i spegeln nu, jag blir tokig. Jag börjar alltså med att verkligen komma åt i roten, det är där jag fokuserar den första. Och mitt bästa mascara-tips genom tiderna är ju att titta ner i en spegel. Så om ni undrar vad jag gör så är det ju det jag gör. Hoppas att den här är bra, annars får jag väl plocka... Oj, oj! Hoppas att den här är bra, annars så får jag plocka fram ett par lösögon fransar. Man behöver ju mycket fransar när man gör en sån här look, hörni. Okej, första kändes jättebra. Kommer åt väldigt bra så, men nu ligger det ju på om volymsidan kommer att ge mina fransar någon umf. Här ser ni då skillnaden när jag har lagt volymsidan på den här och bara lift. Rätt fan. Okej, jag älskar applikatorn på den första. Jag gillar inte alls applikatorn på den andra. Den är ganska ful. Sitter den jättefint under dagen och inte smular, inte svartar ner, ingenting så, så skulle jag nog tycka om den, men jag älskar den inte. Däremot så är jag verkligen taggad på den här på underfransar och så. Alltså det kommer vara så lätt att komma åt. But I don't like it. Jag plockar fram ett par fransar och sätter på dem. Jag tänker att jag använder Da Flashes. Det finns ju på Sephora. Och de gör ju sjukt fina fransar. Så jag sätter på dem och så fortsätter vi. Vad i hela 2016. Alltså jag har typ aldrig så här stora fransar på mig längre. Det här är Da Flashes Red Carpet. Har varit holy grail hos mig. Men de släppte en nude-kollektion i början av det här året kanske. Och jag använder... Alltså, jag vet inte, jag använder dem nästan alltid. Det är mina favoriter, de är mycket, mycket mjukare och så. Sen har jag två favoritfransar till som jag brukar använda. Det är ju Nova ifrån Depend, som ni vet. Och mina andra favoriter är de här, som ni alltid frågar massor om. Och det är ifrån Your Lashes. Och det är de lila från sommarkollektionen. Det är ju liksom, det är de tre, eller de, alltså nude-kollektionen och de där två på den som jag använder typ alltid. Så om ni undrar vad jag har på mig så är det alltid dem. Men... this is a look alltså, wow, I like it a lot, vad tycker ni då? Nu ska vi fortsätta med basen hörni, och vi har en hel del saker här att gå igenom. För det första så har jag en primer ifrån Sephora Collection, och det här är deras Care återfuktande primer. Och den här köpte jag också när vi var i Copenhagen, i Köpenhamn. Nu ska vi se här, jag lägger ut lite där, här är jag väldigt lila på fingrarna. Classy. Okej. Okay. Jag trodde att den skulle vara mer... ni vet, Milk Hydra Gripping. Tunn, lite klibbig. Det är den inte. Den är snarare ganska... eller den är inte tjock, men den är ganska... den är inte klibbig, den är inte vattnig. Lite fan. Tror inte jag gillade den så mycket. Eller ja. Jo, men alltså lite klibb-klabb. Alltså min nya favorittyp av primer är ju återfuktande primer som blir otroligt kladdiga på huden. Och då tänker ni, vem vill vara kladdig? Men jag lägger ju alltid foundation eller någonting annat över. Och det gör ju att jag slipper klibbigheten, men det suger åt sminket väldigt mycket. Så I don't know. Men ja, kan inte säga så mycket om primer ärligt talat. Skitsamma. Det här dock är jag ju då orimligt taggad på. Det här är alltså Sephora Best Skin Ever Glow. Och där är 21. Den ser fan lite mörk ut nu. Men jag köpte den här som sagt, vi var i Köpenhamn. Jag köpte den här i Köpenhamn. Skitsamma, jag vet inte vad jag tänkte. Den är kanske lite mörk, men det är så när det är första impressions. Och Best Skin Ever då, är den pump här i? Ja, det är det ju såklart. Best Skin Ever som inte heter Glow är ju sjukt populär. Om man vill ha en matt foundation, men det här är alltså lystervarianten, och det står att det ska vara en long wear glow foundation med 12 hour hydration, prebiotics ska det vara i den, och det ska vara medium täckande. Det där var typ en full pump, och det första pumpet som inte riktigt var en full. Jag tar inte tvär mycket, den var mycket tjockare än vad jag trodde att den skulle vara. Ser ni det, att den är ganska, den är inte rinnig alls liksom. Men eftersom den här är ett väldigt gul, ser jag nu. Det kan ju inte, det behöver inte vara någonting negativt, det var bara jag som valde skit. Men den är väldigt gul och den är ganska tjock. Den är definitivt lite för mörk. Hade den här varit i en mer
neutral ton som den borde vara. För den heter 21, så den borde vara mer neutral. Då hade den funkat nog mörkhetsmässigt. Men den är väldigt gul som ni ser. Jag har inte blött en svamp, det ska jag gå och göra. En sekund. Jag hade ingen ren klassisk beautyblender, men det här är en flare svamp. Låt oss se, hur är den här lystrig foundation? Kom igen, Sephora. Alla älskade Best Skin for, eller Best Skin Ever. Fan heter du? Best Skin Ever. Jag hatade den, och det är inte så konstigt för att den är ju inte för mig. Men hur är den här glowy? Ja, kanske. Jag tror att det här är mer av en satin. Jag förväntade mig något tunt och lätt och så. Det är inte den här. Kan jag säga. Okej, jag har flera problem med den här. Ett, hur den här färgen kan vara neutral. Hur någon på Sephora valde färger de testar i ett år, kanske ännu fler, och bara den här kommer alla som har neutral underton att älska. Den här är så jävla varm. Alltså den här är varmare än mina varmaste foundations liksom i så. Med det sagt, 20. Jag får väl köpa Cool då antar jag, och det kommer inte heller funka något bra. 20 är bra mörkhetsmässigt. Den ser bara väldigt mörk på mig för att det är fel underton. Och undertonen är mycket viktigare än hur ljus och mörk du har. Du kan typ jobba med alla foundations så. Har den glister? Absolut, det har den. Tycker jag att den ska heta Glow? Nej, det tycker jag inte. Det här tycker jag, den här foundationen skulle man ha kallat satin. Och så skulle du ha en ännu tunnare. Och det märktes ju direkt. Jag får blanda lite här bak också nu när jag har uppsatt hår. Jag kan säga det direkt att man, det är... Fan. This is not it alltså. Jag ska testa hur det känns med alla krämprodukter. Det här är då Best Skin Ever Glow Multipurpose Concealer for a Luminous Finish. Om den här är luminous, så kommer jag förhoppningsvis att gilla den här. Jag gillar nästan alla Sephora Collections concealers. De är, kliar här. De är, det är lite oroväckande att min hud kliar lite. Men det är nog bara jag som, jag vet inte. Det här är också då i, nej, den här har jag köpt i 13. Jag kom på att den här hade precis släppts när jag köpte den här. Så det fanns nog inte riktigt alla färger. Nu är det bra att den här är lite ljus då, eftersom jag upplever att jag är lite mörk för att undertonen är fel. Och den här är definitivt mer neutral. Så jag lägger lite mer så. Jag hoppas att den här har en finare lyster. Det har den. Yes. Då kommer basen att bli fin. Kolla vad lätt den bländar ut. Första intrycket är att basen är okej. Den ser ok ut. Det tycker jag. Concealern däremot är sjukt fin. Sjukt fin. Jag gillar den jättemycket. Alltså ljuvlig. Den är så fin. Mediumtäckande. Och den är verkligen bara mediumtäckande. Inget fulltäckande här. Lystrig, lätt att blända ut. Färgen var helt ok på mig. Speciellt tror jag med en av mina perfekta foundation matchar liksom. Lätt att jobba ut. Skitsnygg förpackning. Jag gillar den här långa, ni vet, smala. Den här tror jag verkligen på. 12 hour hydration. Det står att den är buildable. Ska vi testa bara lägga direkt bara ytterpytte. Jag drog av liksom majoriteten och så bara på själva det som allra mörkast. Min hud är ju, den är verkligen buildable. Okej. Då gillar jag den ännu mer. Jag gillar uppbyggnadsbara produkter, för ibland så kanske man har mörkare under ögonen, ibland har man ljusare, ibland vill man täcka lite mer, ibland vill man täcka lite mindre typ till jobbet och så. Eller om man ska på party och sådär, ni fattar att det är lite olika. Då slipper man ha två olika produkter. Okej, concealern är en första intryck nu då. 10 av 10 första intryck, jag har ingenting negativt att säga om den. Nej. Fan ingenting, ljuvlig. Ljuvlig. Foundationen är ok. Jag undrar om jag kanske ska ge den en chans till om jag köper den i en annan färg. Och ser om jag ska ge den ett en liksom lite ärlig chans till. För basen ser fan riktigt fin ut nu ändå när jag börjar bli färdig. Jag har ingen ny bronzer. Alltså det fanns ingen ny överhuvudtaget.
när jag var inne, alltså jag såg ingenting nytt så. Så jag vet inte om ni inte har släppt så mycket bronzers kanske. Så jag kör mitt Milk Makeup Bronzer Stick. Det här är ju min absoluta favoritbronzer som ni kanske vet om ni har hängt här ett tag. Och nu har jag tagit i kragen och köpt den här lilla, den lilla storleken. Så att, alltså ni blir alltid så här, bara, var kan man köpa den stora storleken? Men de säljer ju inte den stora storleken längre. Utan det är den här storleken som säljs. Jag ska bara blanda ut den lite grann innan jag går in med svamp. Nej men de säljer ju inte den stora storleken längre. Så nu har jag köpt den här så att jag kan, jag kommer fortsätta använda mitt stora såklart. Så länge det är fräscht. Men det är alltså den här storleken. Och den är inte speciellt dyr. Sjukt dryg. Alltså det är därför de har bytt. Det är därför de har bytt förpackning. För att ingen människa, och då menar jag ingen, inte alltså knappt en professionell makeupartist alltså, som sminkar folk i drivor varje dag, hinner göra slut på den här jäveln innan den tar slut. Eller innan den blir dålig menar jag, förlåt. Så ja. Så jag bländar bara klart den här och sen går vi vidare. Alltså, jag glömde bort att jag hade den här. Det här är Fenty Beautys Ease Droplet. Och jag har köpt den i 02 Taffy Topaz. Det här är alltså deras flytande highlighter som jag har köpt. Och jag har nämligen den här lilla paletten ifrån Natasha Denona som matchar ögonskuggspaletten. Och jag vill använda den, men jag vill gärna swatcha den här Fenty Beauty. Så jag kommer tyvärr inte använda den här på mitt ansikte idag. Jag vill bara se hur den är. Jag tänker att jag kan göra en TikTok eller Reel eller så. Eller båda. Oj, vilken snäll highlighter. Den försvann typ. My goodness. Gud vad skön det kändes. Ja, jag får göra ett test på den. För jag glömde bort att jag hade två nu när jag tittade framför mig. Men jag har alltså den här då. Det här är Natasha Denonas My Dream Cheek Trio. Och det är kräm och puder i den här om inte jag missminner mig. Därav att vi inte har satt eller gjort klart ögonen och så än. Inte satt concealern och så. Det här, så här ser den alltså ut. Alltså den är så jävla snygg. Och det är... Eller är det? Jo, Cream Blush, Glow Cream Base och Dream Glow. Så vi ska se, jag vet vad, jag tror jag bara går in med, jag går bara in med svampen. Jag börjar med, ja det är fan ett krä, oh jävlar vad pigmenterad. Jag jobbar av lite på handen. Oj, jävlar vad fin. Ja du, satan. Pigmenterad, men kolla vad den... Var den är lätt att blända in, eller? Okej, ljuvlig. Ja, det här är första krämrogen som de har, eller? Jag har i alla fall inte testat några krämansiktsprodukter ifrån Natasha Denona. Åh, jävlar vad snygg. Okej, jag tar en liten sida här som inte har så mycket produkt på sig. Och så går jag in i krämhighlighten då. Kommer inget, eller? Jo, Glow Cream Base. Okej, den var lite hårdare i konsistens. Fan vad hård. Åh nej, den här tror jag inte att jag kommer igång. Jo, kanske. Oh! Gud, alltså ibland du vet så är jag så jävla dömande människa. Så jag bara, nej, nej, nej. Och sen bara, ja, ja, ja. Kolla. Åh jävlar! Ja, alltså Charlotte Tilbury och Natasha Denona är ju båda såna här märken som vet vad fan de håller på med, alltså. Det är lystrigt, det är fint, det sitter så jävla vackert. Alltså jävla, kolla, man behöver ingen highlighter uppe på det här. Jag vill inte ha någon highlighter uppe på det här. Alltså det är ju då en highlighter här. Ska vi se hur den ser ut på min, som är då i krä, eller i puderform. Oj. Ja, eller kanske lite. Jag lägger verkligen, alltså jag är så lätt på handen nu. Jag lägger bara lite. Oj, oj, oj. Jag bara lägger liksom lite på högsta punkten här. Och jag är så, alltså jag tror inte ni förstår. Ser ni hur lätt jag är på handen eller? Nej men alltså ni förstår inte. Jag blir så glad. Jag har ju då ett setting powder från Makeup Forever. Och varför har då den här gått viralt? Jo, för kolla på förpackningen. Okej, jag hoppas att ni ser. Vi ska se här om jag rör ut det här först nu då. Twist the bottom quickly and sharp, one way then back, står det på plomberingen. Så, nu ska vi se här. En, och tillbaka. Och då är det liksom här nere i botten, ser ni? Det är alltså den här då,
Det är alltså en lila, blå och typ beige färg. Och det här ska alltså vara ett uppljusande puder och setting powder då. Som ska funka bra. Jag gillar att använda puff. Så hade jag använt den här så hade jag nu då behövt hälla ut i locket. Och använda en puff. Men jag tar på pensel för att liksom testa den som den ska vara idag. Sen så tar vi givetvis, nu ska vi se vart jag inte har highlighter då. Där. Och bländar i, alltså mina underögon. Bländar ut det som har lagt sig så att man inte sätter det. Jag bara sätter lite på båda först. Okej, jag måste ha en puff. Annars kommer jag hata det här pudret. Jag tar bara min Tati Beauty puff. Okej, jag hatar det här pudret. Fan, makeup forever alltså. Jag hade så jävla höga förhoppningar på dig. Ser du hur det ser ut eller? Nu förstör det hela basen. Okej, dramatisk match. Men okej, vilket fruktansvärt puder. Men alltså va? Håller makeup forever på mig då? Absolutely not. Alltså jag vet inte hur jag ska förklara vad felet är. Men felet är alltså att jag ser ut som... Jag ser ut som att ögonskuggan har ramlat ner i mitt setting powder. Jag ser ju tröttare ut utav ett lila puder. Och jag hade faktiskt inte tittat på färgen innan. Men det är ju alltså då en rosa, en blå och en typ beige. Jag kan inte välja hur mycket jag ska ha av någonting. Och då, här borta har jag mina puder. Jag ska visa. Den här heter ju då Huda Beauty. Den här heter Cherry Blossom Cake. Och den här är ju typ mer rosa. Den är jättesmickrande på mig. Jag älskar detta. Formulan är skitbra men just färgen funkar också superbra på mig. Om, alltså det är ju länge sedan, men när Fenty Beauty släppte... deras lavendelpuder, det lila liksom. Då var ju alla såhär, åh det är så jävla fint på en fair skin tone och så. Jag ser ut som att någon har slagit mig med det. Och det gör jag även med det här. Så nu har jag alltså en sida med ingen produkt på. So thank you, but no thank you, makeup forever. I will not be using it again. Jag ska testa den med en lite ljusare bas. Alltså när allting, och kanske jag inte har lila på ögonen. Och se vad jag tycker en gång till. Men alltså, I think the fuck not. To be honest. No thank you. Okej. Läppar vi på. Då är vi på Makeup Forever igen då. Ska vi se om Makeup Forever kan få en vinn i den här videon hörni. De har fått en godkänd, en släng i papperskorgen. Och nu förhoppningsvis då. En vinst. Och det här då. Är ju någonting som otroligt många människor pratar om. Det är Makeup Forever Artist Color Pencil. Och det här är alltså multifunktionella pennor. Lite likt LO Cosmetics, ni vet, crayons. Det går att använda på läpparna, på kinderna, på ögonen. Och ska tydligen funka sjukt bra. Det här är färgen 602, completely sepia. Och den här har gått viralt på TikTok. Jävulens vad det har gått viralt på TikTok. Så jag kommer börja med att lägga den här innan vi ska testa den där Terracuja. Nej, Maracuja Juicy Lip Plumper från Tarte. Alla vet hur sepia-filtret såg ut på livet innan. Typ bildarboken. Och gud, ni är unga nog att ni inte vet vad bildarboken är va? Instagram när det kom hade ett sepia-filter. Det finns kanske fortfarande kvar. Alltså sepia är ju inte, men alltså det är ju en färg, ett filter liksom. Och när jag tänker sepia så tänker jag inte den här tonen. Och den här heter ju då alltså Completely Sepia. Med det sagt så är det en ljuvlig färg. Och gud vilken lätt applikation. Jag har pratat om det förut, kommer prata om det igen. Jag gillar vaxiga läpphennor. Det gör att det faktiskt sitter och håller inne fukt så att inte läppstift och sånt sticker iväg. Den här formulan, oj oj. Krämig så att jag tror att jag kommer slippa att känna mig torr. Snygg som fan på egen hand. Sjukt perfekt färg. Åh jävlar, okej. Det här är en av de finaste pennorna som jag har testat på väldigt länge. Och jag kan säga det här och nu. Är det någonting som jag i regel kan säga recension på så här fort så är det läpppennor. Alltså jag har testat allting på jorden känns det som. När man jobbar som makeupartist, när man jobbar i butik, när man pratar läpppennor. Är det någonting som folk är kinkiga med så är det läpppennor. Och det är jag också. Och jag har testat typ allt under solen. Och ljuvlig. Den här kommer ni definitivt se mer av på min kanal. Och jag kan säga det här och nu att jag ska med innan jag ens har lagt upp den här videon.
beställa en hel hög färg till. För att ni kommer sälja slut på det. Den här har ni bett mig att testa sjukt länge. Det här är Tarte Maracuja Juicy Lip Plumper. Och jag älskar originalen i de här som alltså inte är plampande. Jag har köpt den här i färgen Primrose. Som jag gissade skulle passa bra. Man trycker upp den lite grann. Den går inte att trycka ner igen. Så... perfekt färg. Den går inte att trycka ner igen, så tryck inte upp för mycket. Jag älskar... jag ska lägga på det så den hinner plumpa. Åh fy fan vilket... Plumpa var det. Originalen i de här då, som inte är plumpande, är ljuvliga. Något av det bästa som har släppts i läppväg på väldigt, väldigt länge. Jag gillar ju det här att det är ett läppstift, men det är ändå... återfuktande som en läppolja, ser ut som ett läppglans men håller fint som ett läppstift. Jag tyckte först att det började plumpa jättemycket, men det gick över jättefort. Jag, medan jag låter den här sitta på lite grann, se om den plumpar någonting, så gör jag bara klart mina ögon lite fort. Men jag har ingen ny setting spray, men jag tänkte, den här har vi inte pratat om på länge. Det här är Professional Super Setter från Benefit. Det här är en supertrevlig setting spray och ja, den är skittrevlig och jag tänkte att jag använder den för att jag inte pratat om den på länge. Och sen gör jag klart ögonen bara. Och sen ska ni få se vad jag tyckte om Tarte och resten. För det första kan jag säga, är lippplampen plumpande? Alltså den känns lite grann. Den gör absolut inte ont. Det är lite mer mintigt. Har den plumpat någonting när den har gått några minuter? Typ inte, om jag ska vara helt ärligt. Men alltså den är fin som fan. Och den plumpar säkert lite grann, så jag gillar den ändå. Men läpppennan här, alltså shit, jag är amazed. Vad tycker jag om resten då? Snacka om hitten och missen då. Hudvården får jag återkomma om. Samma sak med primern. Jag känner typ att det går inte riktigt att avgöra. Jag gillade den ändå. Alltså nu har jag ändå liksom hunnit reflektera en liten stund. Men jag önskar att den hade varit lite tunnare. Och jag önskar att den hade varit lite klibbigare. För den är lite silikon. Oj, förlåt för hickan. Lite silikonig. Men ja, kanske. Jag får återkomma med den också. Saker som jag kan säga lite mer bestämt är, jag gillar verkligen concealern. Jag gillar verkligen läpppennan. Jag gillar verkligen läpppennan. Jag gillar verkligen ögonskuggspaletten. Jag älskade ansiktspaletten ifrån Natasha Denona. Lite otippat ändå. Jag tycker brynpennan var fin. Makeup Forever-pudret är fruktansvärt. Jag ser jättemycket fram emot att testa Fenty Glow-grejen mer. Och mascaran är bra. Om den inte smetar, så kommer den vara mer än bra. Men jag vet inte mer än så. Så är det med det. Och med det sagt så säger vi tjing tjing. Tack för att ni tittade på dagens video. Jag är så taggad på att få återgå till att göra mer vanlig content igen. Det känns så jävla roligt, helt ärligt. Det kommer som sagt lite mer kalendrar framöver. Men inte på samma sätt som det har varit hittills liksom. Så tack för att ni kikade på dagens video. Lämna jättegärna en kommentar här nere för vad ni tyckte om de olika sakerna. Har ni testat någonting? Är ni sugna på att testa någonting och så? Så blir jag jätteglad. Tack för att ni kikade idag. Så hörs vi igen supersnart. Hej då!